Kärlekens svärta av Aino Trosell. När Frank gjorde en lov förbi min arbetsplats före lunch anade jag inte att det var sista gången jag såg honom. Inom en timme skulle han vara död. Krossad efter ett hopp från åttonde våningen. Vi skulle resa till en mässa, Frank och jag. Företaget betalade resa och hotell och hoppades på nya kundkontakter. Jag var elitsvetsaren som likt en företagets reklampelare i bländande ren overall skulle stå och svetsa i vår monter. Frank å sin sida var företagets kvalitetsingenjör som med intagande leenden och förtroendeingivande snack skulle fånga in kunderna som släntrade runt mellan montrarna. Vi hade trimmat samman på arbetstid och skulle nu sopa mattan med konkurrenterna, hade det varit tänkt. Men nu skulle det inte bli så? Hjärtat bultade allt hårdare när en arbetskamrat berättade att en tjutande ambulans kört in mot jordstigen där någon hade fallit från ett höghus. Det var som om jag redan då anade vad som hade hänt trots att ingenting fanns som tydde på att Frank hyste såna förfärliga planer. Tvärtom var han självsäkerheten personifierad. Deprimerad hade han minst av allt verkat vara. Ja, tvärtom. Han tog för sig av livets goda mer än de flesta. Dessutom tjänade han bra. Han bodde också bra, med en milsvid utsikt och med parkett till och med i köket. Han såg till och med bra ut. Gudarna skulle veta att han sannerligen inte hade några problem med kontakterna med det motsatta könet. Visserligen var han skild, men det var ju alla nu för tiden. Och barn hade han ännu inga.